Hej och gott nytt år! Om ni mot förmodan skulle undra vart jag är, så är jag hemma hos Tobbe. I hans lägenhet. Han har ju precis flyttat. Eller precis, han har flyttat. Det tror inte jag att jag har sagt. Han har ju bott här ett tag. Men hur som helst, han har i alla fall flyttat till söder. Så att, ja. Jag kom hit juldagen tror jag. Och nu är det fjärde... Ja just det, är ett nytt år. Så idag är det 4 januari när jag spelar in det här. Så att jag har varit här ett tag. Och därför har jag inte lagt upp några videos eller så. Det här kommer bli en sån här video där jag kommer bara informera er lite och typ berätta lite vad som har hänt, vad som kommer hända, mina planer och ja, men lite så här infovlogg kan man väl kalla det. Bara berätta lite hur det står till. Jag tänkte börja med att säga det att jag har ju funderat på att sluta med YouTube. Jag vet inte om någon har sett det, men jag skrev ut sånt här, man kan ju skriva meddelande via Facebook typ. Alltså att man skriver som en status. Och då skrev jag så här för typ några dagar sedan. Då skrev jag, jag funderar på att sluta med YouTube ett tag nu, men har istället bestämt mig för att försöka igen nästa år. Så jag kör igång på riktigt 2016, vi ses då. Skrev jag på YouTubes sida, eller vad man säger. Och ja, jag funderar på att sluta med YouTube. Grejen är att jag känner inte att det går framåt. Alltså, mitt mål är inte att få massa följare egentligen. Men grejen är att från början när jag startade YouTube, jag ville ju göra såna här alltså vanliga videos, alltså blandade videos som alla, eller ja, de flesta gör. Men sen ville jag också rikta in mig liksom på psykisk ohälsa, för att det är någonting jag lider av, varit med om och ja, men liksom kunna berätta min historia och typ, alltså jag har ju bloggat sedan 2017 eller 2007 och sådär. Men jag vill liksom typ, ja, men istället för att skriva om och berätta min historia, vad jag har varit med om, hur jag mår och allt sådär, så vill jag liksom ta det i videoformat. Vilket har varit väldigt jobbigt för mig, men jag övar. Nej, men det var väl anledningen till att jag startade YouTube från början, att jag skulle kunna prata mer om psykisk ohälsa och ja, liksom hur jag mår och ja, men berätta min historia. Det var liksom mitt främsta mål. Men när jag inte har så många som följer mig, då menar inte jag att jag behöver bli stor. Alltså det... Alltså jag ljuger om jag säger att följare eller så här prenumeranter inte spelar någon roll, för det är klart det gör. Men mitt mål är liksom inte så här att bli stor så. Men när jag, om jag nu ska berätta min historia och liksom gå in för det här med psykisk ohälsa och liksom berätta vad jag har varit med om och ja, men berätta min historia och allting liksom, då vill jag ju nå ut till folk. Annars är det liksom ingen vits med att jag sitter och berättar och drar upp allt jobbigt jag har varit med om. Ja, lite sådär. Och då känner jag liksom att jag vet inte, det står ganska still och jag känner inte att jag är bra på det jag gör och jag har inget, jag vet knappt hur man redigerar. Nej, men sådär. Och för mig, att spela in en liten kort video, vad det nu är för video, men när jag spelar in en ganska lagom kort video, sen att redigera den, eller redigera, bara klippa den typ, spara det och sen lägga upp på YouTube. För mig tar det ungefär 3 dagar. Alltså min dator, eller den datorn jag har hemma, den står på typ 3 dagar för att kunna ladda upp en video. Så det tar väldigt, väldigt lång tid. Det är en av anledningarna till varför jag inte liksom lägger upp oftare och sådär, fast jag vill. Och då blir det också så här, det är svårt att liksom, ska man säga, komma vidare och så här, få liksom ett flyt, eller vad man ska säga, när det typ tar så lång tid och det tar så mycket, alltså, ja, sådär. Men jag har i alla fall, hur som helst, skitsamma. Jag har i alla fall bestämt mig för att fortsätta ett tag. Jag tänker att nu är det liksom nytt år, nya möjligheter. Nej, men gud, vilken klyscha. Nej, fan, det snöar. Det snöar. Lite sent, men åh. Ja, men jag har i alla fall bestämt mig för att fortsätta. Och nu är det liksom, ja, men som sagt, det är nytt år. Och jag ska testa igen. Och verkligen försöka. Så som sagt, därför jag inte kan... Jag vill lägga upp så ofta jag bara kan och liksom... verkligen få igång där, men det går så segt med min data och internet och redigerings, alltså allt det här, det tar så lång tid, alltså det är sjukt. Men jag vill i alla fall försöka igen nu när det är nytt år, och blir det inte bra den här gången, eller så här, när jag har försökt ett tag, eller man ska säga, om jag känner att det inte blir bättre eller att jag tycker det är jobbigt fortfarande och så, så kanske jag lägger ner då. Men ursäkta. Men jag tänker i alla fall att jag ska göra ett försök till nu när det är nytt år, som sagt. För jag vill verkligen det här med YouTube, men jag känner inte att jag är så bra på det. Alltså det är liksom, det blir inte riktigt som jag har tänkt mig, som jag vill att det ska vara.
Alltså jag tänker hur jag vill ha det liksom, hur jag vill att mina videos ska vara och så. Men det blir inte riktigt så. Och det är liksom, jag vet inte om det är bara med mitt mående och liksom det här sociala och liksom alltså så här, jag vet inte hur man ska förklara. Eller om det bara är, nej jag vet inte, men det är inte riktigt så jag vill ha det. Men hur som helst, så nu det här året så ska jag försöka i alla fall. Och då tänkte jag fråga er och mig själv. Nej men jag hade tänkt så här, om jag ska gå in lite mer på det här med psykisk ohälsa. Så att det blir lite liksom, inte temat på min kanal, absolut inte. Jag ska göra liksom blandade videos. Men ändå börja gå in lite på det här med mitt mående och ja, hur jag har mått, vad jag har varit med om och sådär. Och då tänkte jag bara fråga om ni vill det. Ni som faktiskt kollar på mina videos, om någon nu gör det fortfarande. Vill ni det? Alltså vill ni att jag går in på lite mer djupa saker? Jag vet liksom till exempel att min, en video jag la upp förut, jag pratade om min skolgång. Ja, den videon. Den är typ den som flest har sett på. Och jag har fått ganska mycket kommentarer på den. Om att de vill ha en till del och sådär. Så jag antar att ni tycker att det är liksom intressant. Och ja, men att ni vill ha fler, liksom min skolgång och allt som har varit jobbigt i mitt liv. Typ psykisk ohälsa, alltså sådär. Så det verkar ju som ni uppskattar det, eller man ska säga. Eftersom den videon blev så pass populär, om man nu jämför med mina andra videos. Så det är liksom min fråga till er. Vill ni att jag pratar mer om psykisk ohälsa? För sådana fall har jag, för jag har skrivit upp typ en lista där jag har lite tips vad jag kan prata om. Det kan jag för sig säga redan nu. Nu vet jag inte att jag har den listan. Men bland annat typ min skolgång. Då jag har varit mobbad och sånt. Sen min ätstörning. Tror eller ej, jag har haft ätstörningar. Och sen min, alltså nu när jag har gått upp i vikt och fått hypotyreos som det heter, den sjukdomen. Min sociala fobi som är väldigt, alltså min sociala fobi styr typ det mesta. Kanske man inte kan tro så här, men nu pratar jag med en kamera, det är lite skillnad. Fast jag tycker att det är sjukt jobbigt. Men min sociala fobi, min panikångest och generell ångest som jag lider av också. ja men alltså det, jag har lite så här planer, att jag kan prata som sagt om ja, men min sociala fobi, min skolgång, min vikt, allt om min vikt, om min ätstörning, min panikångest, min ja men alltså allting, min sjukdom, alltså allting. Jag tänker att man kan göra olika avsnitt, alltså ha typ så här något som heter typ ja, men mitt liv eller deep talk eller något sånt där. Och liksom gå in lite mer på det och berätta om det liksom. Och så, för jag vill liksom få ut mig, eller få ur mig det jag har varit med om, alltså dela med mig av det. Men sen vet jag liksom inte hur riktigt. Men kommentera gärna eller typ jag vet inte någonting så att jag vet. För annars känns det liksom så här dumt när jag ska sitta och dra upp mitt liv och sitta här och berätta jobbiga saker och så är det ingen som det riktigt typ uppskattar det, eller man ska säga. Även om jag gör det för min skull så är det kul om, ja, jag tror ni fattar. Det var första grejen jag ville ta upp. Att jag tror att jag ska rikta in mig lite mer på så här psykisk ohälsa på min kanal. Inte bara, men lite mer berätta vad jag har varit med om i mitt liv och så. Sen tänkte jag bara påminna er också om det här med min ask. Jag sa ju i någon video förut att jag ska lägga ner den. Och det ska jag. Men jag tänkte ha en sista så här typ frågestund, eller inte frågestund. Men jag tänker att ni kan få skriva frågor där. Då kan ni ju vara anonyma om ni vill det. Men skriva frågor på min ask. Och sen kommer jag ta upp de frågorna. Alltså jag har fått lite frågor redan. Men sen, ja men fortsätt skriva frågor så kommer jag ta upp det i en video och svara på alla ask-frågor och sen kommer jag ta bort min ask. Då är liksom, så nu är sista chansen för er att fråga, eller man ska säga. Så skriv gärna frågor på min ask om det är någonting ni undrar kring mig eller vad som helst. Så skriv på ask och den är länkad där nere som, ja, som vanligt. Och sen får ni gärna gå in på min blogg. Och nu menar inte jag så här, läs min blogg, följ mig så. Men för där har jag skrivit lite också om min, det här med psykisk ohälsa och lite så här. Ja men nya året, vad jag tycker är jobb. Alltså jag skriver mer där än vad jag, alltså jag har inte varit lika aktiv på YouTube som jag har varit på min blogg. Så ni får gärna kolla där så att jag slipper dra upp precis allt jag har varit med om nu på sistone, eller vad ska jag säga. Yes, det var typ det jag ville säga, tror jag. Det var det. Att ni får gärna skriva om ni tycker att jag ska börja prata lite mer om psykisk ohälsa. Och ja, så jag typ ber om ursäkt, det ska man inte göra, men att den här videon kanske inte är den roligaste sådär. Men jag vill ändå göra en sån här liten info innan jag sätter igång med liksom vanliga, lite kanske roligare videos.
Och så. Och ja, jag är förkyld. Ja, nu vet ni det också. Nej, men så att det här blev en liten infogrej. Och kommentera gärna vad ni vill se. Och om ni vill att jag pratar lite mer om så här jobbiga grejer. För det, jag gör ju bara det om du vill. Liksom. Annars får jag... Men samtidigt, jag gör det för min... Alltså, det blir så här dubbelmoral. Jag gör det för min skull. Men jag vill att ni ska... Alltså, ja, kommentera vad ni tycker. Yes, men vi hörs kanske en... Förhoppningsvis en roligare video framöver. Men jag ville som sagt ta upp det här. Så här blir, jag kallar det här för infovlogg. Kan man göra det? Eller informationsvideo. Eller någonting. Info. Jag vet inte. Men gott nytt år. Och jag hoppas att ert år blir bättre än ert förra. Även om det var bra. ja. Kolla gärna min blogg. Och skriv frågor på Ask. Innan jag tar bort min Ask FM. Så hörs vi i nästa video. Vad det nu blir. Ni får ha det jättebra. Och som sagt, gott nytt år, så hörs vi.